Jag heter Rickard Söderberg och är inköpsansvarig på Gröna Lund för kem, hygien, pappersartiklar, engångsmaterial och samordnar det för hela koncernen Parks and Resorts också. I Parks and Resorts ingår Gröna Lund, Skara Sommarland, Kolmården, Kolmårdens djurpark, Vildmarkshotellet, Furuviksparken utanför Gävle och Akvaria Vattenmuseum. Ja, vi har funnits här sedan 1883. Och planerar att finnas i minst 100 år till. Barn som har skoj eller människor som har skoj överlag, det är det bästa som finns. Som inköpare skulle jag beskriva mig själv som lite impulsiv, kostnadsmedveten, men heller inte dumsnål. Vad som är viktigt för oss hos en leverantör är leveranssäkerhet, att de kommer i tid och att vi får vad vi har beställt. Det är oerhört viktigt.